Du är gay, Nicke, hälsa min polare. Ja, du är fikus. Dina vänner får tycka. Vad har du på sitt? Bring du den? Va? Stopp i väntan. Nej, åh. Nej, gud vad. Ja. Bra, det men det måste nog vara det, för annars fuckar den. Nej, satan, låt han inte på dig med. Han är inte gula. Och det är att du kan stoppa nu. Men de vet att du... Kom, alltså, gå inte för returnen till. Ja, nej, hur många som helst. Han är utan. Han kommer. Kommer bakom mig på vänster. Fick han. Han är skithus nu. En är skithus nu. Tog en ful ut. Följ med mig, följ med mig. Bra gubbar! Fan vad bra! Fan vad bra! Det är så jävla bra! Nej, det är en el! Our flag has been dropped! Bra, vi tar honom! Bra, bra! Han kommer där! Ah, fluss! Han är fluss, han är fluss! Han tar det! Det är fan vad fett tog! Han kommer efter! Han kommer i mitten! Där vi ska igen! Vi ska springa med fast! Nej, jag fick där om jag kunde! The enemy has taken our flag! Han kommer, han är ute på högen, ute på högen. Han går inte, han går inte på mörka. Nej, nej, det gjorde han inte. Ni två är för fan. Drog en till el. Kom igen, spring! Jag löper, jag löper, jag löper. Nej! Jag hade ingen ammo. Vad fan? Jag killar ju inte. Nej! Gå inte för fan. Det är en kom i mig, gubbar. Han är ful, ful, han bakom dig, gillar! The enemy has taken our flag. Alltså, det är sådana misstag. Our flag has been dropped. They have our flag. En ute på balkongen bara. En höger eller vänster, höger eller vänster, höger eller vänster. Det är inte bra. Fick han här framme. Ja, men jag har fan låt mig gå nu när jag spelar, herregud. Nej, men jag vet, jag hör ju vad jag säger. Ja, jag tror att jag måste vara sig. Ja, men ni ska låta mig gå. Ni vet vilka, ni vet vilka positioner. Bra inne, bra inne. Ja, han är Ferrari. Han backar mot allside. Fy, han är Ferrari. Så blundar jag precis. Det är så jävla väl tajmat alltså. Bra, Niklas. Ja, en fin. Han går in och gömmer. Helt, helt, helt. Trånga Ferrari. Kicka till min kant. Jag har glömt. Vem är det som är mitt? Löp lant, jag håller mitt. Löp lant detta. Det är till där, Fero, det är till till vänster. Nej, det är inte. Det är nere. Gubbar, det är så jävla. Bra, gubbar. Ja. Tänd den. Good job, team. Get ready. Det är klart på det. Han går, nej, han går. Ett hörn på bomben, ett hörn på bomben. Mitten. Kan vi? Fick han. Pusha fram. Otur, ja det där var bara dåligt. Skitsam. We lost that round but it's not over yet. Get ready for the next one. Demolition. Destroy the objective. Vad var det där för de vägarna? Okej, vi fick bygga fram det. Stick bara, stick bara, stick bara.
Jag tog en. Stick. En till då. Tog en till. En till är där inne. Klarig. Ta en. Nej! Varför? Ta en, defa. Ut nu. Ta en. Vi går extra på. Åh, fixa! Ja! Ja, gubbar! Åh, oh, vilken nejd! Jävlar nu! En har gått runt i vår spån. Han är i vår spån. Han är där inne. Bra, Nicke. Han är guppröd tror jag, eller så han är nedfärd över grönman. Han är inne i sidohus! Vad är det ingen som vet om han går bak i bakhus bra? Han har sett dig hoppa in där. Han kommer från min nu gubbar. Detta är han. Ta dem. Jäkla svårt, jag fick en i alla fall. Pusha lastbil. Nej, kommer från mig. Gå mot gröna skiten. Kommer på start. Han haxar mig, okej. Har den som hoppas över bron. Nej, han tog mig. Han är kvar då.
mot oss. Det är inte så. Han är från Träfors. Han kommer kanske bli röd, eller kommer han ta fart? Nej, vad säger jag? Ärligt. Fy fint gubbar! Flashkan bara. Vi har det! Vi vidrar i rampen! Ja! Inne! Fan vad bra! Jävla gott gubbar! Good job! Ja!